Belysning en viktig del av arkitekturen og en stor del av det vi driver med. Lyset gjør noe med hvordan vi opplever rom og vegger og tak og gir en ekstra opplevelse I arkitekturen. Lys oppleves innifra og på innsiden av rommet. Den også med på å gi en bestemt opplevelse av bygget fra utsiden. C90 har tagits fram I en process där vi delvis har lyssnat på oss själva internt, vad säljarna vill ha, men även där vi externt har lyssnat på konsulter, arkitekter för att få fram helt rätt typ av armatur för olika applikationsområden. Det här gör att vi kan sätta in och modifiera armaturen efter de specifikationerna som marknaden vill ha. Och på det sättet så blir det det enkla valet för kunden. C90 en robust armatur med en helgjuten aluminiumstomme med en perfekt lackerad yta. Ljuset ut är helt skuggfritt och vi kan även inkludera human-centric lighting fullt ut med hjälp av den här armaturen. Vi har en hel familj med olika storlekar och med olika typer av applikationsmöjligheter. Den kan monteras både utanpåliggande men även pendlat. Tillsammans med det här så har vi inte minst tänkt på möjligheten att få in light management systems. Det är våra nya ljusstyrningssystem som innebär att vi på enklast möjliga sätt kan uppfylla kundens behov när det kommer till styrning av armaturen. Det kan göras externt med våra egna system men även internt I armaturen med hjälp av olika typer av sensorer.